Nu är sommaruppehållet slut. Och en liten tomte tittar ut. Mm. Jag är ju inte riktigt glad än. Jag är lite nervös. Ja. Vi har nya inspelningsprylar. Ja, det har vi. Och jag litar inte riktigt på dem. Nej. Nu väljer jag fyr här. Det här är Tom och Ludde. Ja, just det. Du kanske ska presentera spelet och sådär. Ja. Det händer ju grejer här. Mm. Det här är Shadowgate 2. Mm. Och det heter Deja Vu. Shadowgate 2 utspelar sig 10 år efter originalet. Ja. Så det är lite modernare nu. Ja. Vi tänkte komma och göra comeback i storstilad, storartad stil. Stor stil. Det är en reboot. Ja, det här är en reboot på vår första genomspelning någonsin här på Svampriket. Ja. Ja. Men det är en reboot på hela det här, vi spelar saker. Ja, det. Vi tänkte, vi spöar ju Ludde och Brun, eller vi spöar ju Tobbe och Brunlöv så jävla hårt. Ja. Så vi kan ju liksom börja om. Ja. Så det här Ludde och Tommys reboot. De har bara gjort sig de alla. Ja. Vad är du med då? Just det, Brunlöv spelar ju inget. Vi gör en reboot också. Vi ska spela Deja Vu. Du vaknar med dundrade huvudvärk. Det känns som att någon spelade trumma i skallen på dig, Tommy. Mm. Mm. Tryck. Har du sett att det är en skrivmaskin? Ja, jag trodde det var en pistolkula. Nej, kolla nu för att säga. Det är som en skrivmaskin. När han skriver. Så jag har Lars Ulrik i huvudet. Mm. Mm. Du upptäcker att du har torkat blod på höger handen. Men du verkar inte vara skadad själv. Själv? Ja, just det. Det är på svenska. Ja. Så man är inne i en toalett. Ja, och har försökt byta tampong. Mm. Det gick inte så bra. Nej. Och nu är det blod på väggarna. Har du spelat det här när det begav sig? Nej. Inte jag heller. Men jag gick förbi dig väldigt många gånger i spelhyllan. Ja. Jag hoppas att det är blod på väggarna. Ja, jag hoppas att det inte är något annat. Det gör ont i vänster arm. Vi drar upp skjortärmen och upptäcker ett stickmärke. Mm. Det är drugs. Ja, det är toaletterna på plattan där. Har jag fått en spruta? Mm. Så inser du plötsligt. Du inte kommer ihåg. Jag kan trycka så texten går fortare om du vill. Men man måste hinna läsa också. Mm. Vi vet inte var vi är nu, Tommy. Jag är inne i en toalett. Mm, ja, ja. Mm. Eller ett bås. Som jag inte gillar när någon går och ställer sig i båset bredvid eller mig. Varför du har tappat minnet. Ja, du har tappat minnet. Mm. Okej. Okay. Varför inte det här spelen i jag-form? Tycker jag. Var Shadowgate också i du-form? Okej, okay, undersök antar jag. Nej. Und är ju. Tag rocken. Ja, för jag vet vad som är under den. Jaha, har du tjuvspelat? Lite grann. Tag rock. Tag rock! Ja, det är en pistol i en BH. Kaliber 38, en pålitlig kamrat. Ska du ta den också då? I guess. Kan inte ta bara BH:n, inte ta revolvet. Okej, okay, ja. Revolver. Mm. Och sen... Titta på toarullen. Nej, jag ska ta den. Kan man titta? Man kan inte titta. Är det undersöka? Det kan du inte. Får bara bajsa rumpan. Ska vi gå då? Vad sa du? Titta? Nej, undersök toarullen. Undersök. Underlat. Undersök. Det kommer inte gå. Ja. Ja. Nej, men man kan inte använda den. Okej. Okay, jag är inte besviken än så länge på det som vi... Ja, öppna. Vad öppnar du för något? Dörr. Vad vänder du dig om, eller? Nej. Nej. Det var en dörr framför mig. Var det där då? Jaha, mm. Det var en dörr. Okej. Okay. Mm. Mm. Gå. Gå. Blup. Du är i tvättrummet. Tvättrummet? Ja. Med tanke på hur det ser ut har städpersonalen säkert strejkat minst en månad. Okej. Okay. Spegeln, ser du att den hänger lite snett? Ska jag undersöka den? Ja. Det här handfatet ser ut som... ett ansikte. Han i Family Guy som säger gigri gigri. Ja. Det ser ut som han. Ja.
Vad ska jag ta? Undersöka. Spegeln. Är det en hemlig gång bakom den? Ja. Oh, där är jag. Kolla mustaschen. Och så frågetecknet liksom. Jag vet inte vad jag är. Nej, han är bara ett halvt ansikte. Ja. Du är nästan lite rädd också. Så här mustasch har jag typ. Ja. Det är coolt. Vad är det mustaschen? Va? Är det mustaschen? Inte bara skugga. Nej, det är mustasch. Okej. Okay. Han har mustasch på näsan, ser du väl? Ja, och under. Och mustasch under, ögat. Jaha. Såg han ut som Freddie Mercury? Ja, men... Men ska vi ta och öppna... Vad stod det där förresten? Man var lite rädd. Var jag lite rädd? Mm, som du inte vet vad det är. Ja, men det är inget hotfullt. Men alltså, det där på väggen då? Det är ingenting, vi ska inte titta på det, eller? Jaha, undersöka. Det här? Ja. Det här? Ja. Det är som ett köttsår på väggen. Utom de spruckna väggarna. Okej, okay. Undersök handfatet då. Men vad fan? Vi måste undersöka allt. Jag har tvätt av blodet från handen. Har du gjort det? Nej. Nej, gör det då. Vad ska vi göra nu? Mm. Det verkar vara ett handfat. Men vi är inte säkra. Nej. Det kan vara en slask också. Mm. Okej, okay, det var inget mer. Kan du använda handfatet då? Ja, i och för sig. Men han använde ju spegeln när jag tog undersöksspegeln. Det är så man använder en spegel. Man tittar på den. Ja. I den. På sig själv. Mm. Du kan inte göra... Kan jag inte göra det här? Eller kan jag inte göra det här? Jag tror inte du kan göra det här. Så jag kan tvätta händerna någon annanstans men inte i tandfat? Ja. Okej. Okay. Makes sense. Ska vi gå ut härifrån? Nej! Sparkar in öppna dörrar. Jag är inte riktigt med på kartan nu. Kartan? Ja. Uh-huh. Vilken karta? Som vi har. Men tryck. Varför? Kommer vi av någon av de där dörrarna? Eller kartan? Här rinner du någonting. Ja. Ja. Det är därför är någon. Eller här är ju badrummet. Det var härifrån vi kom. Men är du säker på det? Titta på kartan, är det ju tre prickar. Öppna dörr. Det ser ju ut som badrummet. Ser du det spruckna väggar? Okej, ska jag gå in dit då? Ja, gör det. Kan man dö helt så här plötsligt som typ fällor? Det är inte fällor här, det är ju bara en vanlig byggnad där. Mm. Nej. Det är en papperskorg. Var den här förut? Det är på damtoaletten. Jaha, ja det var det ju. Undersök. Varför? Ja, damerna måste ju faktiskt ha papperskorgar. Ja. För de har ju bindor och stänga. Mm. Det får man inte kasta. Jaha, inte vi. Det fick jag lära mig när jag flyttade upp med en kvinna en gång. Mm. Då fick jag lära mig att papperskorg är viktigt. Varför flinar du sen, sa du? Det behöver inte du säga, Ludde. Jo, det var så här. Jag har flyttat ihop med en tjej. Ja. Jag flyttade ihop med en tjej 2006. Jag har bort med en tjej länge. Ja. En sån här riktig tjej också. Hon har tjejdelar. Vad skulle du göra nu? Öppna? Ja. På papperskorgen? Ja. Nej. Undersök den. Det ligger någonting där i. Ja, jag tror också det. Titta. Pubishår. Det är en stor papperskorg av metall. Metall! Så jävla stor är det. Nej. Inte. Ja, okej. Okay. Fanns det ingenting igen? Ska vi titta i spegeln igen? Undersök den där spegeln. Det kanske står någonting skrivet. Med läppstift. High five! Ni är så jävla detektiver. Spegeln är precis lika lortig som han. Det ser inte lortigt ut. Nej, och det är ju faktiskt falskt. Ingenting i damtoaletten. Men gå in på toaletten där då. Det låg någon, vi låg på en toalett, så kanske ligger någon annan på en annan toalett. Sådär symmetrisk inredning eller något. Har lite såhär medvetslösa kroppar här och där. Gå in där nu då. Gå. Jag tycker det är lättare att styra än vad jag gjorde kärlek. Det där är ju en toalett. Som skulle må bra och... Du ser en spricka i WC-stolen och hur vattnet har läcker ut. Vet du vad WC står för? Water closet. Mm. Closet. Mm. Vattenklosett. Ja. Vattnet har läckt ut på golvet. Ja. Från toaletten. Mm. Men vattnet nuddar inte toaletten. Nej. Ska vi ta den här toarullen då? Ja. För jag behöver torka mig. Nej, kan inte. Öppna toaletten. Äckligt.
Säte, du är tacksam för att du... Det här är läskigt nära japansk porr just nu. Sprickan i väg... Förstår du det där? Ja. Det där är en bajsreferens. Ja, jo. Men... Undersök toaletten. Mm. Det har kanske varit en fight här. Ja. Använd toalett. Undersök och använd tycker jag ska vara bredvid varandra. Du kan inte göra det här. Eller du kan inte göra det här. Nej. Det är något av dem. Så man kan bajsa någon annanstans. Ja. Men inte på toaletten. Nej. Slå toaletten. Nej, är vi klara här nu va? Men kan du inte titta? Eller... Är det bara för att det ska... Vad ska jag undersöka? Jag vet inte om det ska vara för att... Vattnet. Det är en vattenpöl som verkar ha kommit från toaletten. Det är mycket som verkar ha kommit. Ja, jag vet. Man är inte såhär, det är lite mystiskt. det är den mest mystiska vattenpölen jag någonsin sett. Hur djup är den? Ingen vet. Du går ut. Gå ut. Vi har hittat en rock och pistoler. Ja, men ska vi inte... Ska vi inte öppna rocken? Använd rock. Öppna ficka. Oj! Ja. Hur kom du på det där? Oj! För att man ska öppna saker. En plånbok. Öppna den. Solglasögon! Öppna plånboken. Använd. Tänk om jag använder solglasögonen så blir allt lite så här brunt. Håller du koll på tiden förresten? Ja. Bra. Använd solglasögon. Nej! Va? Va? Ja, tag då. Ja, man måste ta dem först kanske. Nej. Jag vill ha solglasögon. Solglasögon. Men du, en fråga. Aha. Vad händer nu? Vad händer nu? Vet du vad? Det här är ju som typ med påsen i Shadowgate. Att du var tvungen att ta ur sakerna ur påsen. Så ta ut allting så du har det ligger. Ja, gud vad det här blir underhållande. Ja. Ta plånbok. Vet du vad min lilla syster säger till plånbok? Börs? Nej, plångbok. För det är plång när man lägger ner mynten eller något, jag vet inte. Hon är så bara tar fel. Hon är 25 år och säger det fortfarande. Plångbok. Hon är lite sådär min syster. Plångbok. Du vet att inget av det här kommer vi behöva använda. Nej, jo. Tändarna. Jo, när vi ska förhöra någon. Fatta vad cool vi kommer vara när vi har... Men vad fan tror du att vi är för att jävla polis eller? Nej, men det är ju en detektiv på omslaget. Och titelskärmen. Det är vi som är den. Fatta när vi tuggar tuggummi och har solglasögon. Fy fan. Typ fallet är redan löst då. Det är klart. Ja. Men vet du vad, vi fortsätter lösa fall nästa vecka. Har det gått 20 minuter? Ja, det tror jag. Okej. Okay. Ja. Del 1 av den episka genomspelningen av, det känner vi ju till näs. Det var tre rum har vi varit. Nej, tre rum. Tre rum. Ja. Hur många rum har vi varit i? Tre. Hej då. Toalett. Där. Två. Och en halv. Hej då.